Själv liksom. Men jag tycker att jag vet att det är ett exempel på hur veta vad det är. Men det var tydligt att man kan kommentera. Hej hej! Hej Kristina! Och då sa de direkt. Men jag vet, Pappa, vi åker och Kristina. Pappa, vinka oss Kristina. Vinka oss Kristina. Ta och vinka. Hej Kristina. Hoppas vi snart får se. Hej hej. Men Halen tog så långt ut bort. God jul får man ju säga. God jul, jätteguld. Kommer det här i radio? Nej, det kommer på tv ikväll så lägger jag ut det. Så hon kan nog gå in och kolla på det ikväll. Är det aktuellt eller senare? Det är YouTube heter det. Det är på tal om Sena Aktuellt. Jag vill vara rätt lustigt. Melke hade ju avslutning i skolan. Och då tog han det här. Lite bra. Det verkar som om alla i Retostaden är normala igen. Det är våra Hannes. Otroligt. Hannes. Inte det där här. Men jag läste att de har fått. Och jag. Hej då.